Hallå! Vill just du köpa FIFA coins som är riktigt, riktigt billiga? Gå då in på mmmokk.com och det är en sjukt bra sida. Och använder rabattkoden JONK så får du 8% rabatt på ditt köp. Åh jävlar! Harry Kane i free pack alltså. Fy fan! Här sitter han. Han är jättelugn. Lugnet före storm. Han är så taggad på den här 100k-agern. Men han är en jävla feg så det bara är 100k. Ja, fy ja, fan. Det är inte den så jävla feg. Det är det inte. Men en 100k-ager, du måste samla upp coins och kunna bygga upp min bank till att bli ännu större. Och det kommer bli fetare wagers framöver. Men en 100k-ager idag mot Vrudsvik. Det finns en beskrivning. Det finns en länk i beskrivningen till hans kanal, ingen beskrivning i kanalen utan en länk till hans kanal i beskrivning. In och subba på han har över 1000 subs, han förtjänar verkligen mer och det skulle vara så jävla nice om vi får upp han med ganska många subs. Han är riktigt skön faktiskt. Så ja, ni ser på skärmen, laget jag har och det är Striker Bale, det är Gesto, det är Squadrado, Sola, Cazorla, Marquisio, ni ser ju hela laget och... Förra matchen mot Frolle så var det folk som undrade varför använder du inte Pires? Det var för jag vill inte ha Pires i en 4-3-3 med så här ute på kanten eller vad man ska säga. Jag tycker inte han passar som en hel ytter utan bara som en vänster forward eller en vänster mitt. Inte som en vänster ytter. Det är det jag tycker. Så därför har jag bara Sola här. Och jag har aldrig spelat en match med det här laget. Jag köpte det precis. Jag ska gå in i första matchen mot Vrudsvik. Så det kommer bli väldigt, väldigt tufft eftersom jag inte testade det här laget innan. Men nu kör vi alltså. Det är 100k. På on the line helt enkelt. Så nu kör vi Rydsvik, you're going down. Jag har ingen aning om någon flagg så kom igen nu, kan det vara ett ganska dåligt flagg. Men det är flagg. Okej, det är 90 ratade Higuain med Dybala, Pereira, Nainggolan, Matic. Ett mycket bra lag. Mittfält kanske är lite sisådär som Matic ute på kanten. Så vi får se hur det går. Men front trion är riktigt jävla farlig. Gwen Bale, Gareth Bale. Åh, Bale tar finess. Åh, det är nästa mål direkt efter 2 minuter. Det är bra, Bale, oh, riktigt bra start här. Marquisio skjuter, men vad fan Bale. Jesse Rodriguez, men, oj, vi har den med Sola. Sola, inlägget. Nej, vad fan. Bra. Åh, ribban, hur fan kan det inte vara 1-0. Bra här, vi har bollen här. Cuadrado, farsta skilla, gör någonting. Åh, vi gör det bra, och så skjuter vi. Åh, den jobbar din, vad fan är det, vad händer? Åh, härligt. Kom igen, Sola, skjut! Men vad är det för avslut? Jag har haft skitmånga lägen efter 19 minuter. Det står 0-0. Härligt, kom igen. Boom. Och Sola, nej, kom igen, nu då. Yes, 24 minuter. Där hade jag flyt. Och den gick in. Vi har haft typ 5 lägen innan som inte har gått in. Så jag förtjänar verkligen det här. Kom igen, vi har bra tryck. Nej, inte hans första läge. Det kan inte gå in. Hans första läge går in. Alltså, det är så jävla orättvist. Hans första läge går in. Domaren blåser för halvtid i 1-1. Och det är fan helt sjukt. Jag har haft hela matchen. Kolla första halvlek. 12 skott. Och 61% bollinnehav. Och det står 1-1. Det är fan sjukt. Det är jävligt sjukt alltså. Har vi Cuadrado? Cuadrado tar sig inåt. Bra, vad snyggt du gör det. Och så pangar vi. Och i stolpen och... Ja, 2-1. Tack. Vad skönt att jag har 2-1. Härligt. Kom igen, nej men varför pet? Vi har den igen. Sola, gör 3-1. Det där var flyt, det där var riktigt flyt. Men det förtjänar jag. Fan vad skönt, 3-1 57 minuten. Det här kan gå vägen, det kan gå vägen. Nej men du skämtar. Du. Aj, men alltså, vad är det för mål han gör? Va? Åh, målvakt ut då för fan. Alltså, Courtois, vad gör du? Courtois, vad håller han på med? Det är 3-3. Helvete. Bort med den. Alltså det är fucking 4-3 till han. Helt sjukt. Vad jag har FIFA emot mig. Det är fan helt sjukt. Nej men alltså du. Åh, alltså den här matchen. Den här matchen är så jävla konstig. Du skämtar med mig. Hur kan jag förlora den här matchen? Han vinner med 4-3. Den här matchen är helt sjuk. Hans tredje mål. Är jättekonstigt från Courtois. Jag dominerar matchen från början. Ni ser på staterna, så det är helt sjukt. Jag fattar inte hur jag kan förlora den här matchen. FIFA var verkligen emot mig. Och jag måste köra double or nothing. Måste köra det, kvitt eller dubbel. Jag måste fråga. Och han måste fan ta emot det. Annars är det jävligt dåligt. Han vågar alltså inte köra en double or nothing. Och har chans att vinna 200k. Det är
lite fekt tycker jag. Men jag förstår han, eftersom jag verkligen slaktade matchen. Jag slaktade verkligen han i den matchen. Och FIFA-gudarna var helt enkelt med han. Så vad fan ska man göra? Det är bara pay up alltså. Det är ingen bra FIFA dag för mig alltså. Det är bara AIDS. AIDS. Stora vägar alltså. Fy fan. Så det blir väl att köpa hans spelare. Ge han 100k. Det har varit skönt att fått de där 100k eftersom man förtjänade vinsten. Men vad fan ska man göra? Så det är väl bara att köpa de här jävla spelarna som han faktiskt inte förtjänar. Folk kanske tycker jag är en jävla idiot, men alltså, nej. När man har sådana här matcher mot sig, alltså, då är det inte kul. Det är inte kul alltså. Jag förtjänar att vinna liksom. Jag förtjänade att vinna. Och där har vi köpt alla 10 spelare. Det är 100k till han. Och ja, han behövde coinsen. Jag hoppas du spenderar dem väl, Brutsvik. Och jag får ändå tacka för den här matchen. För det var kul till en viss del. Men sen så torskar jag, vilket är helt sjukt i mina ögon. Det är faktiskt helt sjukt att jag kunde förlora den här matchen. Men i alla fall, hoppas ni har gillat den här videon. Alla som har tittat, kanske smash like-knappen för mer wagers och större wagers. För det kommer bli större wagers. Nu vill jag bara få den här överstökat. Jag snackar med ett bra tag och ville köra den här wagern och få upp min bank. Men det gick åt helvete. Och sen en sak innan vi slutar streamen. Om ni vill köpa nya t-shirtar, kepsar, muggar, allting med nya logo med TacoHype, så finns det länk i beskrivningen, ni kan se den här med nya logon och sådär. Det är så jävla snyggt. Jag kommer själv köpa hem det, så gör det ni också. Det är en riktigt jävla snygg logga. Så det finns länk i beskrivningen till det, till min Facebook, Snapchat, allt sånt där finns också i beskrivningen. Så ja, ni får så bra. Det kommer inte jag ha, bara för jag förlorade nyss 100k. Så yes, ni får så bra, så hörs vi sen. Hej!